för verket med en liten pinne i vattnet. I sig anspråkslös och ointressant, men den har lagt sig precis där den delar tidens strida strömmar. Han har placerat den så bra, säger Birnbaum. Citat. Och strömmarna strömmar så kraftigt. Saker och ting uppstår kring den. Slutcitat. Det låter nästan som en recension. Det sa kulturredaktionens Mårten Andrén, om det nu var så att dagens obsessär kretsade kring samtidskonsten.